Karin, nu sänder vi medaljen och 2 stapel. Ja, Hur känns det där? helt fantastiskt. Och vad är det som gör att akkurat detta li har klarat det? Det som gör det är att jag vill det för att det är äkta och det är månen alltid. Jag vill det. Allt har det. Ja, har det hur ser det är det flera disser som hade det tappat eller hur ser det? Ja, vi har tagit en mot Kintel, så har vi vunnit rest och ja, det är faktiskt det. Och är det vi står om tullen det har vunnit? Ja, alltså jo, alltså relativt, men alltså vi har utvecklat spelaren alltid i disken här som vi har varit längt framme för det. Här har vi prövat att tänka så det inte blir så rävliga negationer. Och hur ser vi nästa år är det här som lägaren som är vi? Nej, här är 4 av dem som har vi har flyttat upp. Och men vi får så 8 hemma till som är nya ett skola. Så annars är det nödvändigt att säga. Men hjärtligt till lucka vi mästerheten Pavon eller Greipen som man säger. Ja, tack så mycket för det.